du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Det var de första orden sa när vi sprang på början ute på stan tidigare idag. Bor du kvar i samma tvåa? Vad jobbar du med? Hon bubblade av frågor jag svarade. Sen avbröt hon mig med sitt underbara leende.
del av mitt hjärta kommer alltid att slå för spår 1 på sida A av vinylutgåvan. Det var även första singeln. Så jag kommer ihåg när vi hade mixat den där singeln och den skulle ges ut, så undrade vi, har vi verkligen valt rätt låt? Det fanns en viss oro. Ja, men så är det, man är aldrig riktigt säker. Några veckor senare så insåg jag att nej, men det är nog ingen fara. Det kommer gå bra det här. Dels hade radion börjat spela den som galningar. Men även jag kom gående för Hamngatan i Stockholm. Och kom det en man vid lunchtid och sprang fram till mig och tog tag i mig och skakade om mig och sa: den där låten på radion, det är mig du sjunger om. Jag kände, jag tror att budskapet når ut. Spår nummer 2 på LP:ns A-sida. Det blev andra singeln. Och alltså, det var en väldigt märklig tillkomst med den här låten. Vi höll på att jobba med och spela in de här låtarna. Den här sången var inte skriven. Men en kväll så var jag på Café Opera, en väldigt sen kväll, och träffade en väldigt duktigt överförfriskad kille. Han kom fram till mig och ville krama om mig. Han skrattade och grät på samma gång. Det var lite märkligt. Så jag backade lite och sa: jag måste få krama om dig. Du vet, det finns ingen som skriver sådana som du vet. Alltså de låtarna du gör. Finns inga bättre kröklåtar i hela. Och då sa min producent Lasse Andersson: men Thomas, har vi någon kröklåt? Och jag sa, jag vet inte vad du menar, men, ja, men något med energi. Jag förstod att det skulle vara något med lite energi och lite ös. Så att, ja, men jag var på en, när vi jobbade med den här plattan, Lasse Andersson och jag, så vi red på en sån här positiv våg. Det gick väldigt bra i studion och mycket bra energi. Och när jag kom hem på nätterna, då satt jag och skrev låtar för att hinna få med ännu mer låtar på plattan. Och då skrev jag den här: hon gör allt för att göra det. Yeah.
spår nummer 3. Ja, man kan fråga sig var låtarna kommer ifrån. I och för sig, jag har åkt bil genom ett regnigt Europa många gånger. Men alltså, jag vet inte om det är någon... Och det är klart, jag minns en situation. Vi hade åkt genom Tyskland, autobahn. Regnet öste ner. In i Schweiz, uppför. Regnet öste ner. Och så in i en tunnel. Och vi kom ut ur den tunneln. Då sken solen, klar blå himmel och Medelhavet låg framför oss. Kanske var det som fick mig att skriva den. Genom ett regnigt Europa. Yeah.